Jag har redan börjat filma. Nu ska vi se om den är varm. Jag har vatten på mig. Ja, den är varm. Den är jävla varm. Jävla varm. Ja. Så börjar du börja varm nu. Jag tror vi är en... Var är lampknappen? Kyss på dig. Va? Ska jag hålla igen så här medan du pallar på min hand? Ja, bra. Jag kan fan inte hålla i den. Det är nu du kommer på stolen, jag orkar inte. Vad filmar du? Åh, oh, gilla det lät. Vi tänker göra en video med de här snart som kommer om några dagar. Vi borde nog ta bort pappret, tycker jag. Är inte pappret bort nu? Är inte en bara skållhet? Ser det här bra ut? Men ser det här tillräckligt? Ja, det där ser väldigt ser bra ut. Ser det ut som att... Ja. Ja, rör den inte för mycket. Lite mer. Ja, lite mer. Filippa, är du klar om jag... Ta, där. Nej. Camera. Känna om den är varm. Camera shy. Nej, det där... Tyvärr att jag inte börjar filma. Här. Är den där klar? Ja. Får jag sätta min namn på den? Ja. Du sa att det var varm. Jag sa ja om du vill bränna dig. Ja, men du hade redan gjort det då. Okej, men det känns ju som att jag ska bränna upp hela stolen. Till att filma du? Ja, nej. Alltså jag filmar, men jag filmar inte där. Men jag filmar när du sa att jag känner det känns som att jag kommer bränna upp hela stolen. Det här kommer bli en bra YouTube-video. Among us. Jätteförsiktiga. Ja. Jag är hos min vän. Filippa. Säg hej. Hej. Nej, det luktar absolut inte bränt. Vi löser. Svart har dött. Jag har dött. Vänta, det är där vi kanske ska sätta kniven sen. Den är ju perfekt för att sätta kniven sen. Men vi behöver inte sätta kniven där. Ja, men svart ska ju dö så. Men vi behöver inte ha kniven där. Jäklar, det är någon som går då. Har du aldrig sett en person som har inte? Nej. Jag har varit innan så himla länge på grund av det här covid. Jag tar bort den här rosa nu. Filippa. Jag tror att den här kanske behövs brännas lite till, eller så är det bara vänta. Förlåt att kameran ligger så himla konstigt nu, men... Okej, jag kan lägga kameran så där. Jag försöker. Men kniven ska vara där i. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Här är svart som är död, blå som är död, vit som är död. Hur mycket är det mellan benen? Fan vad det ska vara så. Jag redigerar ut det. Men vem är det som bor här? Vänta, Filippa, hur tar man bort pärlplattorna? Vi måste ju ta bort den här nu. Den här är nog förstörd. Nej, men kniven kan sitta där i... Nej, för det är ju för mycket förstör. Nej. Okej, det är kanske lite för mycket förstört. Ja, det är det nu. Jag kan inte ha kameran så här. Filippa, nu är det du som får filma här när jag tar bort den där rosa. Men det är okej. Det går inte så bra, det är jag. Ta den här. Nej, men vi gör om den där bara, Filippa. Det är okej.
Vänta. Ta den här. Vill du bara ta den här? Vänta, jag ska stilla fritt. Nej, du måste ta den nu. Inte sönder.